Ah, men hallå, vilken äcklig stor snigel. Han får inte lov att vara i mitt jordgubbsland. Vad är den? Var är snigeln? Mm-hmm. Vad är det för en sorts snigel? Jag vet inte, mammas. Mammas snigel? Mm. Det var en liten ägg. Mammas fot. Nej, stimmar. Mammas fot. Mammas fot. Det var en fot. Är det en snigel? Mm. Mammas snigel. Mm. Mammas fot. Vad där har ni ju? På bingo. Jag har någon sån resp och en magnet. Här fick de faktiskt upp en grön fisk. En grön fisk? Ja. Det låter alldeles konstigt. På en magnet? Blåbär, ja. Du måste. Mm. Kan inte du plocka? Men av de som du ser att de är färdiga, är den färdig? Jag vet inte. Mamma, är den där färdig? Alla de som är röda är färdiga. De? Ja. De är färdiga. Kommer du ihåg när det var en helikopter på dagis? Vad är den? Flyger den rakt över oss? Nu fick du bort den. Vilken bra sår. Nej, det var en jord. Hej Elsa, vad gör du? Jag ska ha den här. Ah. Pappa.
tabletten. Nu ser jag att du kunde stå nästan 2 sekunder. Ja, det kan jag göra. Kan du göra en gång till? Wow, nu har jag det på film också. Nästa gång, Lina, så stoppar du rundar samlådan. Stopp! Kan du gå ut och öppna och släppa ut odjuren? Vi ska hela eftermiddag.